Ja, velkommen til dist her i Vestmanna, i midtelen VUF og H71, og det i det at finalistene skulle finnes, eller Anna er som bare linjen, og skal spille Steipa-finalene, som vi enten mot næsten noen etter SDU, kan disken sagt mye i det. Utgangssteg undan hesen disken at H71 bygger vi en lesning av 3 mål, vunnet 4 disken i Høyvøk, 29 og 26. Nummer 22 Henrik Høyda. Nummer 23 Hilmar Jakobsen. Nummer 45 Peter Krog. Nummer 23 Daniel Hørger. Nummer 94 Jonas Jonas. Og nummer 98 Trønder Ørkel. Og Bonsen til Høyda sitter Sonne Marsen, Mark Marsen, Peter Tiversen og Barstad Andreasen. Og PDF nummer 2 Samuel Johansen. Nummer 7 John Litsen. Nummer 4 Sjuror Olsen. Nummer 5 Agnar Johansen. Nummer 6 Rune Johansen. Nummer 6 Arthur Eriksen. Nummer 8 Julian Olsen. Nummer 9 Jakob Andreas Johansen. Nummer 8 Andreas Eriksen. Nummer 11 Jørgen Muller. Nummer 12 Ole Petersen. Nummer 14 Bjarte Hansen. Nummer 16 Laden Jerimanska. Nummer 19 Høgne Zakariasen. Nummer 20 Joel Lammaker. Og nummer 21 Philip Jojic. Og bonsen kan vi sitte Inge Olsen, Hjalmar Klein Olsen, Jeltje Litsen og Jakob Dolus. Og domarlistene Gerst Hansen og Arnar Dahl. Domarlistene så. Ja, som sagt, på 41 bygger disken. Vi har lest av 3 mål. Det nevan at det var så stor en pittning fra början av hos VUF till att börja sitt spel. Men det är ju så att hemmalna skulle de ha en mentita och vi kommer där in i 17 halvlek. Och det är så läsnar att utefattla mål till i kalltande. Så får det igång. La VUF är ju första allebä. Philip Jojic, det är 20%. Det är bara vänstra batcher som ser att köra hacket av malen. Och sen har vi Akra Eilsnes och högra. Jag tror vi sitter med 4 restningar i det. Här är det väl 4. Rola Maga, Philip Jojic skjuter och Arvidan Bjergar. Han blir eisen disken i Høyvøk ser jag väl. Det är faktiskt Lundar under en av skiven. Det är Peter Krog skjuter och Laden Bjergar. Och det har jag sagt att det var målmän och var sköttnar i förra halvfinalen. Bara kommer väl från början ner. En av första knatter. Jonas Stovers. Marleon, FFN.
Och i Davidsen. Helge Høydal. Malian. Jonas Rus. Och han väntar in i nästa där mannen med kvar och färdas med en stöt av vännen. Så skors och jag hade det Raul Lamage som vet jag nummer 20 tror jag. Det fall. Thomsen skorar. Och Einovjes hatar vi en mål. Watch is next to shut down kan score shot. Peter Krok. After Einovjes och där skorar till 2-0. Elmar Leon Jakobsen. Høyreskinker kan du alfa börja ner. Så läs mer Eisen i Høyvik. Så vi fyra listan. Meini at Høyreskinker tar skorar och 4 mål och en av första i RNB och jag kommer måltavlan. Julian Olsen, Rola Magge, Jojic, Pache. Så kommer Jeppnen Atte Bjarkar har en av fjärs målvärden och hessa för halvtid han finns ju Böften och anlite. Hardam, Bjarkar skotten fra Bjarta Hansen, men det var inte sekta emot Bjarta det var inte att inte så för William. Han är som för en fast en ett rekord. Men det var så att så om vi om och som man flytts ju i stående. Den kommer ser det väl från början. Har en av de små varien Ardam. Så checkar vi. Jag kör vi igen här. Skifta Fyrbils målvärden Jens och Skiva men så lätt som Ardam nu blir hämta distans så vart det här Höjshingar faktiskt vill ha han innanför som shotast. Einar kanske 8 vid 2 målen. Det har skott bak i 3 minuter. 2 minuter 4 sekunder. Boy Davidsen, Jonas Durus. Boyen. Runs over. Så Peter Thomsen, Jonas. Skotspel från Høyreskinken. Efter inte så Samuel Johansson fyra. Stäcker Jonas Durus. Boyen. Ausweiler. Så det är Phil Bjojic. EF som är till Street i att få första målen. 6,5 mot affären. Här är 18 för 2-0. Julian Olsen till Phil Bjojic. Julian. Archie Eisnes. Philip. Julian. Gott väg spel från Helge Høydal. Och väl Bjarkar här. Jens Skivagata. Tycker skottet från Julian Olsen. Västnigar är Kitchenkast. Så får Esni Armren chatta domaren upp. Nu skulle Västnigar göra rymliga chatta av. Achesne skjuter. Jens Skivagata Bjarkar. Men här har vi innanför jätterasen Böttman. Så vi kan skipa ett nytt allop. Vi har spalt. Och så skorar Matt Isver och Ekneslet varje spel från Helge Høydal. Vi ser domaren nu jo. 2 minuter. Till Helge Høydal. Och brottskast till VF som
Filip Jojic för attacken. Jens Skiva Göte ständer klar i Malmö. Och så Filip Jojic. Han skorar. Så kom VUF av Maltalna. 2-1 och 1-0 Bjärs. Vi har spelat 4 minuter och 45 sekund. Final Bjärs tekur Malvärjan ut. Nu tar jag en läkare Harja Lötman. Vi sätter Sigmund Nolsrön. Styrkespelaren på Final Bjärs. Och Sturus till Marion Jakobsen. Efter till Jonas. Kalle Thomsen. Jonas. Marion. Vilka så? Peter Krog. Jonas. Marion skjuter och skorar. 3-1 till Final Bjärs. Det var en halv minutt färren. 1 minutt etter av utvisningen til Final Bjärs. Det blir ikke være et skummekast. Jag står i avspelningen här till VF och det är Peter Hansson missar bollen. Det kan vänta att här kommer att täppa här så här Iverfalls lötna där har haft att 5 minuter är bara 15 sekunder efter av utvisningen till 1-0 Bjärs och det är alltså 1-0 Bjärs som fick målet av lötna 20 sekunder efter. Och det ska att det är Malvärjan ut. Men det är fullmanna i runt 5 sekunder. Kalle Thomsen, Jonas. Malion, Jonas Joros. Var fair, mer kreativiteter eisen i løtene og i har en av flest avspillene, en tykker vestningen. Malion, skjuter, Laten Bjergar. Shame of Farnik, 3-1 til H1 Bjärs. Kader. Og en god run fra noen, men eisen vel reagerer her om Laten Jeri Makka og i VF-malen. Filip Jojic Scholver. Men vi så inn av malen. Malion. Det var spalt til Helga Høydal og skårer til 4-1 til H1 Bjärs. Ser det var spalt all upp. Jag smakar in där av Hans Karl Hansen. Åtta minuter farner. Västningar bara skåra det ena mål i här till. 4-1 till H1 Bjärs. William Olsen. Filip. Och efter gott vägspel från Helga Høydal. Filip Jojic fintar. Och det kommer ett skott. Agisnes. Han skårar. Här så går skulle få i sving. Här kommer skottet mål. Men han har direkt skjutit av. Peter Krog till 5-2. Det är en timeout och det är VUF som är be om det.
Lene kommer inn etter 17 minutter farner, 5-2 til H1-4. Det kommer vel bedre fra början. Så vi långt ut om det tar av oss om det kan bryta mega. Det är alla spelare. Rolla magen till Bjuric. Achesnes. Vill skjuta. Väl om affär men han har fått fast natt igen för att komma kast till VF. Längt utifrån från Filip Jojic, han i mål. 3-5. Han spelar 3-5, och han tar andra mål, Filip Jojic. Touch mot Farner. 5-3 till H1-4. Känner vi två man med stycken i vattnet. Där är helt höjtväl och Sigmund. Malion, Jonas. Och så är det Peter Thomsen som har plats. Och Blatten, Mjeri Macka Bjerkar. Och för Lekvar Brester från hemmaskåren. Julian Olsen till Filip Jojic. Achesnes framför att spela. Nej, tror jag det som Ferran. Boy Davidsen vi fotlar Ferran höra man visar här. Det är aldrig helt höjtväl och skorar till 6-3 till 1-4. Så står han 6-3, målskåren 22, där han tar andra mål, Helge Højda. Julian till Filip Jojic. Julian Olsen. Achesnes inlägg. Efter 20 sekunder färren. 6-3 till H1-4. Achesnes till Julian. Så tar de att samman. Spelar drar fram. Armin till damerna kommer upp. Filip skjuter. Blockerar inkast. Tack för shutdown nu Westmingard. Här är 4-nej. Underskott. Jensen Schieber går det ständigt Isakal för Bjerkar. Så Peter Thomsen vi fått lära för. Finna nära ja på ett Davidsen kommer här och skorar. 6-3 till 1-4. Så går han 7-3 målskåren, målskåren Filip Boje Davidsen. Hade något farner. 6-3 till Høyvikinger. Julian till Roar Amanke. Achesnes. Det är kontant vägspel här från början. Så är vi sin det är inte driva och TV så jag ser alla dessa det är 13 med 12,5 färre nu. Det är strujest för att komma till det behöver skott möjligheter. Det kommer inte så fram som tillskott nu. Det har vi far här till. Det är så för det på Krok som tar Filip Jojic Armin till domaren att det kommer upp. Så är det Julian över Stackauer. Topp Pentra har 1-4 vägar. Julian Kjør Sjølver, fikst kroppsfinta, og han bjerkar. Jensen Schiebergøt og bjerkar. Der gonger Olof Salje styrte til Vestning, og da får han av bølten i malet. Han spiller altså 8 malverja. Øverskinger, 6 mot 6. Allspilleren, fire styggespillere.
Sekunder Nolsø og Helge Høytal der inne. Hilmar Leon heter han. Skårer 8-3 til 1,5. Fyrsta mot Farner. 5 mål av mål her. 8-3. Det som skulle minnas til at på 1,5 bygger i disken. Vi har vært fremme for vi 3 mål. Julian Olsen, Filip Juric. Julian. Og enda fyrt. Her stod vi å finne noe som helst plass mot disse 1,5 vergene. Her kom ikke skottene, og da det kommer, så det ikke mer enn hatta. Anchen Tropleis og Jens Skippergård i Bjerka. Leon, vi fotlar fer, og hesa vi Bjerka laten gjøre makka. Vi har skiftet ut. Motland Stigstad inn. Jan Nilsen. Jojic, Julian, Archie Esnes, finner så vannsjen. Han missar bulten. Og så alt i verden og aggressivt spil fra Archie Esnes. Og de har kastet noen. Og dette altså Archie var støy frustrasjoner som vi sitter i løtene. VF kommer alt sjukkelig etla inn i denne dissen. Akkurat her i 8-4-5 malen. Og det gjør det ikke lettere til dem. Flott allspill fra utelinjen. 1,5. Som vi efter gjerne vil stå og utlegger av. Akkurat vi har spart Peter Thomsen. Skårer til 0-3 til 1,5. Det jo hele 45 eller 44 minutter etter å spille, men Høyvikinger har heller på en kross mot finalen i løten gikk det akkurat helt utrolig til for å stekkes ned. Nu regner så VF spiller vi tjej mot, nei, det her var tids malverden ut, her var jo en utvisning, det var 6 spillere inne, omkring malverden. Hackman Zachariasen kom in av mina. Filip Juric skjuter 4-5 meter om från mallen. Tre mål, første 16 minutter, og da finner vi Vestmingard her 8-4-0-3. Peter Krog, høyre i kassan, 2-3 til 1,5. Smer og flere nære til vant kanskje for å bli en ekkelig spennende sett med halvfinal her. Det er likast en maktdemonstrasjon for utelinjen, men så var det her nekter nok rett til å spille, men det er helt kjølsamt. Jeg synes ikke Vestmingard så rolig som det er i løtene. Og at det bjerker Jens Skippergård. Her får vi kjenne bort med malet.
Samstundes hese svarte mennene fra bakken nå ser jeg vel opplagter. Dessa fer vi er ferdig blokkere, og hva så, da fer shot alle ber. Målet var oppe, men så vi rikser mot muren, og hatt man være en utvisning til det var Peter, det var Peter Krog til Peter Thomsen, som stender fyr og Marlene teker bolten næstene. 23 til 41, Archam nok til 20 skonfæren. Philip og Tajuma spiller seg av bolten i Vestminka enda for, men så er det Archie Struis i Göttnen, høkker bolten i kassan, og så spør de Scheisen ved en utvisning av Enon, Taverda, Helge Høytel, og han skal anse seg, for det at han får en utvisning. Maligen skjut fra vi resten med Vigent. Nei, Taverda, det var ikke Vigent, eller hva sier det var det? Nei, det var ikke Vigent. Maler var ikke Vigent, men han er nok i løtene vi Tveimon spiller utenfor den. Och det är jättekonklusion och öjning med att han aldrig inte var Vigent. Här var spruk för en mål. Jag minns inte när det står också. Det är mäkt mot Sjöan. Aj. Här är fullständigt upplöst i lötene. Det är två spelare. Ivdale, Archie Eisnes, tredje bollen in i Ångermannaland, där en ensam att Peter Krog ständer. Det är helt otroligt att sitta. Så en av er, nu är det helt gjort där, det är som det är framvis, så att det får en för min. Finnmansinne, så det är framvis där utanför det. Malion till Jonas. Innan stiken da, og så bjerker han laten. Det var så lykke vi at jeg finner mål. Etter så Vestminka har fått lærfer. Bjerste. Og så, hei, han fer ikke målet. Han fer ikke oi at han målet. 20 minutter ferner. VF skårer 3 mål herfyr. Touch och tror till line of here. Jonas. Och man resten kan med och som kast till line of here. Och där så lägger upp till Peter Krog. Luigi Stoy. Straff Jonas. Rios, som vi tids mer, Armin til Dalmark som opp nå. Jonas Joros, og her kunne han skått om han ville det, men det er svart at færre hinner igjen. Iver Bjoric. Arvsjunkar, Halki er fullmann her etter, det er der. Og vunn da, Hassa Løtna, der er skiftet hette tvær utvisninger, og vunn da Løtna 1-0. Så Filip Bjoric, og det var brottskast. VF ikke skåret et mål i 11 minutter. Skåret av 23 mål, tar i 20 minutter var ferdig. Den har spalt i 21 minutter og 20 sekunder. Filip Bjoric, han har brøydet det nå. Ja, her er han. 4 touch-up. Filip Bjoric. Skari Hansen.
Så lägger vi att Jonas Öcher men att tvärsbänkarna ut. Chesnes. Ljubjovic. Som kast till BF. Ska bollen lycka torskast och så blir det klart att bli efter. Julian Bjuric Aka och gott väl spel för Einolf för Lötne. Inte bara Lötne, det var väl att man för hålla här till så tror jag nog när vi då ser. Här med att domaren kommer upp. Det är som att landet håller inte nu störst för att få mål och där blir vi. Det kommer Höjviskar, Peter Krog. Skara, Peter. Final vi spelar om timeout. Men jag inte där Sanne Larsen. Det var ju spelarna. Kött för till Farner. Touch och fyra till Heinolf. Högård. Malion. Peter Krog. Laten Jäger. Heinolf. Det sitter. Måste alla på gång. Malion Jakobsen, Jona, Askari Hansen, till Jona Högård. Det är en månader affär i Heinolf. Skari backen runt till ta i Motsovli är ju Alba med hässa affär. Vi har där så stäcka ja, vi är ju F-ballare någon hästen här var där så sannolikt bruk för det att han tar sig största fram. Och här är Möllage, Sjur Rådsen, men otroligt, Jensa Kipa går till 8-4 och Bjarkar. DF skorra ett mål per sista 15 minuterna av hösten desten. Sintra Stoje kommer i målsåtningsna så en av de men här inte har en så trivelig Laslo att så långt som BF och inte för så kan det en lasta väl ligga mycket. Skaren.
Fodan Davanchen och Boye Davidsen. Nej, att det är fel ja. Laden. Så John Westmega kom in att nöka mål i snabba stund. Det har det skjutit till. Här kommer Hövinger. Vi har fått lära för. Det är Gole vi har kommit på plats. Det är där. Jansen. Det är Sigmund. Det styckna och kommer kast. Det kommer kast. Jansen för Scholver och skorar till 11-4. 26,5 minuter färre. Det är Atlan Halleich nu störst vi komma fram i sig en av fjärrvägarna ska det en rätt Patas vi över ettnast så har vi Jens och Shiva gått och stay fyra så man skulle där isen fram i vattnet Archer och att det går play spel från en av fjärs Sigmund Dahl bestämt här inne Chesnes skjuter och att Bjarke Hesa skivar gott det är otroligt. Man måste spela sig själva när och om närkrant och det här är bästa lige manslige Xavier det skorar 4 mål på 28 minuter här i Västmanland i Ystad där ja. Om jag kan finna det framåt. Det är helt otroligt. Ja. Samstundes alltid är att Hitler är fort att spela glädje och hade man blivit en avsfeiler till dessna. Så kallar vi vid mål i ett tömt och han sitter. Archesnes till 5 meter. I'm not there och 45 sekund efter förra halvleken. Leon. Här kommer förbättra någon kan se domaren nu. Det ska vi steppa över och så är det utvisning till Hilmar Leon Jakobsen. Stäcker en shot all upp i Xavier. Gölve ska torska, Boston ska Lucas fixas, det syns jag Haspixen. Så klart för igång, I'm not the choose conductor. Archer, Julian, Filbjörje skjuter. Och Jens har kämpat under Björkar, det är spalt. En stantande gåan halvlek. 1 minut efter, 1-5 till 1-0. Och 30 sekunder efter. Hade Bamsen. Boye Jonas. Han skarrar och han skarrar till 12-5 till Heinolfjärs. Som vi löter över beina kose mot Steipa-finalen.
15 sekunder efter. Arche. Till Julian. Philip, Julian. Arche, 5 sekunder efter. Skulle komma en skott där. Det kommer Sjurur Olsen. Och han skorar. Han skorar. 6-12 och i halvlek nu. Och en av oss har vi 6 mål här som det står plus de 3 målen som det hade visst här från förra halvfinalen och vi måste säga att här var det rättliga stora mål och i förra halvlek är ser tentra och en av oss lig skott varje spel en målvärja som tar en riktig av skotten. Och så alltid är det så mycket mer kreativitet, spelglädje och fair och allt det som ska till. Vi har vunnit en sån dist. Vi tar det alla spelen. Det ser helt försyligt ut till Västmänniskor här till att förrun. Och har en av Svejan väl små spelare i det så ska mycket mer till. Och vi har hållit tid med efter. Ska verkligen hända näka om det inte blir höjvinkar som kommer i finalen. Men därför det så jag vi vill efter men låter vi sätta knowledge.
klart att börja till mina löta 12-6 till H1-4 i halvlek någon för vi ska för att börja vi en spelare Harry Avatlon av en utvisning och här är det 23 sekunder efter henne. Det har vi sjunger i början så att man like. Så är vi igång efter. Jonas Sturus till Runa. Runa West Höjgaard här, Ebbasman. Så tror jag att Westniger har börjat att man vi presterar mansvärd Johan Peter Krog. Så jag tror att vi kallar det där Höjgaard Eisen där fullman är, det får vi se. Runa, det är Pat Thompson. Runa. Jonas Sturus. Skjuter. Och han skorar. 13-6 till 1-4. Aknar Johansson kommer in och stryk med för VF. Julian till Arke Eisnes. Filip Jojic. Julian Olsen. Arke Eisnes. Julian välspalt där. Eisnes väl Bjarka. Jensen Kibagud och teker skottet från Vansnon Andreas Eriksen. KVF. Så Jensen Kibagud och han. Det gör bara här han släppte den. Och i förra halvlek. Ja, värst bank kunde räkna Bjarka procentage av honom ut där man är äckliga högt. Tänker Sorkar. Petter. Kanske med fyra att han kan passa den. Så kommer kast till 1-4. Peter Krog. Skjuter. Och Laten ger i Macka Bjarka. Bjuric, Arch Eisnes, åter till Philip. Innan strykna till Roa Lamage. Han skorar. 6-13. Junior guard, shoulder, Laten Jäger efter. Laten ger Mackan. Andreas Eriksen, vi får lära för. Filip Jojic. Sjurolsen, repeat ner, ja, Pat Thompson. Det ska vi shutdown. Archie Eisnes, Oma för. Krog. Junior guard skorar till 14-6. Westlinger, Julian. Och han tar den där bollen bort för Atslös. Wow.
Tjejmal Ammonier. 14-tjej till Final Fair. Det spalt i 4 minuter. Jag har sett någon läge. Vinnergård. Det är för den här höjda. Och så är det som det är en utvisning av Verda. Andreas Eriksen med dem i 2 minuter. Vinnergård till Peter Krog. Från Sturs. Nu kommer Peter Krog i skotten om. Laten blir Macka Bjergar. Så får handa bollen. Westmingar. Vi ska spela 8 mål i löpna. Här var en utvisning. William Aka. Och efter kontant har Iron Fjärs i spel. Det är första flops. Atlantis ner till. Westmingar skott och mål i 35 minuter. Passiva va. Det spelar så att Real Basten och så kommer det här färja shot all over. Då är Davidsen. Och Westmingar får ner honom. Spurning om jag har en shot jag tror inte kan stära men det får därför inte. Det ska ligga torskast. 14-tjej här till H1 Fjärs. Nästan 6 minuter kvar nu. Rötne Benter alls inte att VF för att laga att välja svär efter här. I know you. Beina close mot save på namn. Julian Olsen skjuter Jens Ashiba går till Bjarkar. Och det har vi sagt rättligt ofta i serie första 60 minuter med Adsten och han har teach en av såna riktiga skotten. Men det kan man nästan tacka när ser det går väldigt för det. Nej, Westmingar Scholtan och när Selja går i stöv och Scholtan. Där spelar in till Rona Höjgård, skorar till 15-tjej. Julian tillbaka, Julian efter till Björk. Och han vill blockera över, och så kunde Höjvic skickar återfärda i shotallop. Heltje Höjta, Atlavin Kjellver. Finnes och Peter Thomsen, och Laten Bjergar, Bjergar. Atter Jens Ashiva Gøtta teker skottet fra Bjarte Hansen. Ja, der får ikke bollen fram inn. Ja, det er jo samme sova som i förra läget. Det är 1 mål. Skulle sagt mål läget, det har spalt i 8 minuter.
Final Fjärs för 8-6 i halvleken. Nu går spelet 8 minuter i rad 15-6. Och inte tätchen om att dessa gången ska brötas. Det är så har allt det är fänger ända backen. Jack Jansen till Filip Jörgic. Så Sjur Olsen och Hesa för ett nästa. 8-15. Final Fjärs ber om timeout. .8 till Heinolf Fjärs, 29 minuter farner. Skari Hansen till Peter Krok. Peter Krok och nu är bra till Jutman Sjölver och ja, ett mannsveisne, färbatt med alle. Samståndes. Fjärsbräckan brattar i VF, 5 minuter. Udvising till Samuel Johansen. Så står han 16-8, målskåren är 45, där var han så 3 mål, Peter Krok. 16-8 till Final Fjärs och Socka och vi klocken tjockner, men också ut över att kommer rätt läter. Så var klart börjat. Ivan Olsen. Filip Jörgic. Spänner kunna stryka här, men Alvingar från mittlen, men det smäcker på ballnatter och samstånd 16-5 minuter till nummer 14 Heinolf Fjärs, Sigmund Dahl. Och annars kan jag säga att i havn är sättna halvfinalen i kvinnokappingsne mellan Narstan och VP. Här är Narstan och 8 tar i tidsen för att fanga sättna halvleke. Narstan 8-16-15. Att jag är snälla 5-målslärslo undan distan. Bart Jesnes. Det har spalt till Sjur Olsen och han skorar. 0-16. Grei linje av en spelare sittande utanför i löpnen. 3 mål, Sjur Olsen. Heinolf Fjärs teker malvägen ut. Jag ser att här spelas i Ivitalis i sig avstånden. 6-5. Skar till Peter Krok. Skjuter och första vänsterna. Och så prövar Blatten Sjölver, men Jensa Schippakutti är kommit in efter. Nej, jag smärar en teker av.
Jonas Djurus. Så då vinner Daniel Torkar. Och Bjarga om laten ner Macka. Archer Business. Skjuter, men vi blockerar av Peter Krog. Och här ser man i kursen är kvar. Final vill här. Neck aggressivare efter bollen. Och kan ända vi. Han laten Bjargarm, där får möjlighet till att Peter Krog höcker han i kassan. Äckliga symbolspinnar ner distan. För Vela Damaira, han skar Hansen till ett run och bollen som ganska tejsta syndrom över. Fighter sig efter honom. Vinner han och det ändrar efter det normalt till Höjvskinkar Hastar framme för 16-0 så vill man ta så näck när man offrar sig vid kvar en enaste boll och det är väl symboliskt för Atlantisten. Så skorar Roland Amauke till Tucho Seichan. Dejlig med fullmannen. Halv minuter kvar nu. Seichan Tucho till final plus. Peter Krog till Seichan Tucho. Så får Seichan Tucho. Han ska vara nummer 45 där han ska skjuta mål Peter Krog. För Sjur Olsen klart att de har blivit brottskast där. Då får vi se kastna. Vi ser där. Halt ikke. Filip Jörgic har tagit brottskastet. Ardam kommer målet. Skårar. 1-2 Archon. Så då efter Archon. Han skårar nummer 21. Kjellman. Filip Jörgic. Jansen, Laten Bjarke med avresten pitchen i skottrøntene. Brottskast til final fjers. Jonas Djurus for å tenke det. Jonas Djurus mot Laten Mjeri Macka. Jonas skårar til Nuichan 1-2. Filip, en av Roa, men efter det har ju Skinkan mer aggressiv och kommer mittlem västningar på så ett inkast. Och det ser man att här slack inte ut. Där är tough tensor där var där från första brukslet där är där framme det är på arbeta så knallhårt för vi behöver komma till en skottrund. Filip Jörgic shoulder och där ska han skåra. Men det är inte väl sådant. Först ju var ju helt i själva. Jonas tror vi ser till Runa Höjgård. Daniel Torkar, Runa. Sparren. Sjur till Runa Höjgård och Nathan Knut Bjarke. Archer till Philip. Sugar.
Och vi har Dan Bjarkar. Översingar färra nu. Vi fotlar för in vägen. Och en fargar. Så VF kommer ju på plats. Vad är det? Men Luka kunde ju översingar lite. Tar ju 8 vid 8 mål. Till köpare första mot rätter. Tar 3 mål reserv från 4,5-finalen i Esten. Så VF är där 8 vid 1 från mål. Karl Jansen. Dansjus. Skara. Armin så kommer ner kom upp. Och så skott och är han öppen. Rune Höjtord. Jakar och NDF för av honom. Jakar och Pentmar och Runa Johansson som skiftar Boston Coles som låter någon gammal lägga tagandan. 21 till Hein och 16,5 mot färgen. Ein fjär skorar 8 mål och i Sättmalläge vi är 5. Och här missar därför Attebuffen. Bra spalt, helt till höjt all till 21-11. I färdig stopp och grunt i att smyga väspningar över. Vi är 4 om timeout. Tretton mot rätter. 21 till H1-0-4. William Olsen. Akne Johansson, Philip, Archie Isnes, Öjner finner plats för skåp. Ångskriften, Andreas Eriksen, Philip, nej, Archie, Simmekast. Julian Schütter skorar. 12-1. Archie mot Farner, var nästan, säger han mot 2 och 8 sekund. Peter Thompson. Och han skjuter av första men vi är som tacklar över Härliga. Utvisning till VF. Där vånar att Peter Thompson. Falker kom in från banken av Hitchban. Han ser ut att det är en som man har här.
Fast en goal on this video, Per Thomsen. Mycket mer som in för Hein of Years. Halvtid för Vestfjord, Antor Siversen. I nummer 1. Nå högra vång. Och jag måste för 15 sekunder. 21-12 till Hein of Years. Jonas. Antor. Och Laden. Där sträckte man där och Bjerga. Arche. Så det kast VF. VF tar Malveren ut. Och lägger det färja vatten om lättna. Philip. Julian. Så det Archie Esnes som skjuter. Färgsmål. Så Schurer runt Andjärgar. Styrt mål är uppe och andra batten fänkar Julian Olsen. Kast. Björk Julian Olsen skjuter och han skorar 13-21. Så får han 13-21. Målskoraren Julian Olsen. Antor och kör avspel. Schurolsen skorar 14-21. Mucho en halv mot rätter. Jonas Joros. Fair shoulder. Laten Bjergar. Stopp Bjergar. Så kommer Westmingar och fäller batterborster. Så får Höjvikar in och nu är det att man kallar för indianer handbollsspelare. Jonas Joros fintar sig läsan. Skorrar till 22-14. Så står han 22-14. Målskoraren Lucha Fors. Där han ser 3 mål. Jonas Joros. Mycket mot rätter. 22-14 till Hein of Years. Julian till Arche Elsnes. Arche till Julian Olsen. Arche. Filip Jojic. Ut i Jötmen och skorrar. Och det kostar man kan utvisningar ner till Antor Siversen och Hein of Years. Så står han 15-22. 15-22. VHF efter fullmanna. Ja, de flesta spelarna kommer 2 minuter när en spelare färger vattnet. Och är en offensiv area som vill lägga här från VHF. Jonas. Shoulder med som. Raspaft. Helt höjt att skora till 23-15. Så får han 22-15. Målskoraren 22. Han ser 4 mål. Elche Høyde. Rønstedt, Astansen har ut, og en av Fjerskan skipper nytt all opp. Og nå Torker til Rune Høygård, Elche Høydal, Rune, Skari Hansen.
Så det är nog att sända bollen till Daniel Parker. VF kan kontra. Och så gör det avspel. Som det kaotiskt i löpningen så det är att VF är nöjt att satsa nu och ser offensiva vägen. 8 mål av Mona, Shane mot Vetter, 3-15 till H1 Fjärs. Skaren. Och tar så att andra bästa på alltid. Filip Joric fram. Och sen så vi kastar till VF. Filip Joric till Andreas Eriksen och kan så rolla Margaret brottskast. Femton 3-20. VF möjligt att nicka och mål ner. Det är inte smart inte. Filip Joric nickar till Shea Malamone. 16-3-20. H1 Fjärs blir om timeout. I kvinnohalvfinalen så blir det spalt i havn. Kan fyra den för det alltså. Nästen 8-25-22. Switch minuter efter så att vänta att nästen över ställvattnan med checkvinnaren. Borde för det stund i 5 mål i varje mot VF. Och jag kan lova att det kommer en av fjärs för att komma och mansfinalen att köra slut. Där gör vi Shea Malon 5,5 mot 30. Och här står sig Albatten. Andreas Eriksen, pura för kan minka månen. Arvidsson Bjarkar. Här har strust i Atlanta. Vi har fått mål och Helgis nu pura för att göra dem ett nästan. Jansen, shower och skorar till 4-16. 5 minuter efter. Filip Joric till Andreas. Spelar kast VF. Hotna. Skottet från Gelsnes så jag kan kunna vända här. Filip Joric. Andreas Eriksen. Julian Olsen. Filip Joric. Park Gelsnes. Skjuter längt utifrån och så är han som det häppen. Dan Bjarkar i första jävla passen för och första stunchen och så i batch och i mål. Sejan Furchu. Malian. Och kan det ta vi för det färdas passen eller kvart? Ja.
Strømkast til 41 och sen. Rune Højgaard skorar till 25 Seijan. Switch minuter efter. Rola Magge. Och han bjärgar. Ardan bjärgar. Och han länkar bort ner mot Östergård. För inte honom. VF kan föra nytt avlopp. Bjärkansen. Och fick stå någon flott mål. Det är Bjärkansen. Minkar till 18-25. Första 18-25. Målskoraren Christian Jasper Hansen. Peter Krog. Nu ser det ut framför lite. Malion, Stefan. Peter Krog. Och Laten Bjergar. Björn Gerda fix. Det har det förresten råd till att flotta sig sin det nu. Här är vi Shema Lund 2 minuter efter. Detaljer fra Gelsnes. Han var en geisen som heter i väl och vilja färgen. Armin till domaren kom upp. Håller an mot rätter. Gelsnes skjuter. Räcker Boa Davidsen. Så jag får en möjlighet att säga men där skulle kviga sig. Archer till Philip. William till Philip Jojic skjuter. En gång med Roma för Malle. 25 till H1-4. 1 minuter och 5 sekunder efter. Vi kommer att sitta och översingar i Steipa-finalen 2016. Så reisas Atler och Askåren i Tjadamon. Det kommer till Västmanna i det. Här vet Eisen som är. Rune Højgaard och Aslunchen har upp. 45 sekunder efter. William Olsen. Hjärta. Halven mot rätt. William Olsen. Christiansen. Kunnar då Lammaga strikten bryter chatten scorar. Nu chans 25. 15 sekunder efter. Lagom Sutchan där sätta krona värst här Hövinkar och skorar ett sista mål. Där har 20 sekunder Gerardoi. Rune Højgaard, där kommer jag stäga där pura roll där hot. Det är Gerard fixat det. Det lyckas vi att ettnast att Daniel Torkar får andra bollen i målet. Här får Tojen på 1-0 och i Steipa-finalen 2000 och Seijan. Vi vant av åkron en spännande halvfinal här i det, men hon blev många det spännande. Høvinkar sätter sig hända distan från allar första bruksle och det är så ditchly uppenbart att här vinner distan vid 6 mål 25-9. Väl starkare i varje spel någon nekmara kreativt i alla spel och nekmara fera i alla spel någon i all det är det var moner och vilja och i sån distan här. Väl uppenbart att Heinolf verður annan lige i Oceans Steipa-finalen. Den de hit lige verður tappar av Sutja settene i kväll. Ta i SDUF och nästen spela settene halvfinalen Skala. Här då skulle snöra Basten hever en 4-målsläslopp från början. Vi får eisnia ströma tandisten. Vi får nokka tacka för oppgången här nu. Jag ska själva skundar mest ja. Så vi måste skala att se från här. Jonathan hever tidigt så här mint någon här i det och Leivor Fredriksson har sagt från Disney. Men tills bara vi sätter i kväll har vi att strömma och skala lunch till Disney i att finna och
heimasida och eisini finna och 32 eller Facebook-bøtjen til 32. Og heimasida er det ganske lettest å finne hvis du velger idrott. Eller skriva kvf.f og framskak idrotter. Vi ser just.